Ja, då är det ännu en vecka av vanlife i Sverige under sommaren. Och hittills så kan jag väl inte påstå att jag är supernöjd med vädret. Det har blåst de senaste dagarna, men på den här nivån att det inte blir tillräckligt med vågor så att jag kan surfa. Så att det är egentligen bara frustrerande, mer än att det är kul med vinden liksom, som jag vanligtvis brukar tycka. Men jag har packat ihop bilen, så jag har stått still på samma ställe i 2 dagar. Flyttade mig bara en liten bit. Så nu så ska jag köra till Halmstad och jag ska uträtta lite ärenden, jag ska handla mat. På vägen dit så ska jag liksom tömma och fylla på mitt vatten och lite sådana saker som man behöver göra när man bor i en van helt enkelt. Okej, let's go. Mot nästa ställe. Ja, så har det blivit dags för den typ minst oskärmiga delen av vanlife. Du måste tömma ditt egna vatten och du måste tömma din toalett om du har någon. Så det ska jag göra nu och det är alltid skönt när man har haft det gjort. Som nu, jag gjorde det bara häromdagen men nu körde jag förbi igen så då är det lika bra att passa på så att man inte behöver köra en extra sträcka när det väl är fullt utan jag försöker alltid göra det så fort jag kör förbi någonstans så försöker jag tömma och passa på. Just för att jag står ju aldrig på camping eller ställplats och där brukar du kunna tömma ofta. Så då gör jag det vid rastplatser så att det funkar bra tycker jag. Jag brukar även passa på att städa ur lite när jag väl tömmer vatten och fyller på och så. Så brukar jag alltid passa på att sopa golvet, städa toaletten och se till så att det är rent och snyggt. Så, då var det klart. Då är det bara att köra vidare. Extra skitigt på golvet idag med tanke på att jag har campat på en strand. Men det är ju sånt man får räkna med när man vill ha det lite lyxigt helt enkelt. Dags för lunch. Hittat en ny plats att stå på. Så ja, jag är förflyttad, tagit mitt hem till en ny plats och här ska jag sova i natt. Det är ju fortfarande mitt på dagen nu så nu gör jag lite käk innan jag ska jobba i några timmar. Och ja, sen vet jag inte, jag får se, kanske ut och gå eller om solen kommer fram kanske jag bara drar ut och chillar i solen. Kanske badar, vem vet, vi får se lite vad som händer. Men det blir en halloumi wrap i alla fall. Jag är jätteinne på det för tillfället så att svingott. Voilà! Och på mindre än 5 minuter har vi en halloumi wrap. Här sitter jag och jobbar. Det är väl en del av min dagliga rutin. Ibland jobbar jag mer, ibland jobbar jag mindre. Ibland jobbar jag för andra, ibland jobbar jag för mig själv. Så det är lite varierande. Ja, jag tycker att det är en ganska bra dag hittills. Det börjar bli bättre väder som är tur för mig med tanke på att nu har jag snart gjort de arbetstimmarna och det jobbet som jag har tänkt att jag ska göra idag. Och nu börjar solen komma fram.
Jag känner verkligen liksom att det är varmare utomhus nu än vad det var innan. Så jag ska snart gå ut och chilla lite och njuta av sommaren. Beautiful day. Nice. Mycket skönt, mycket skönt. Idag är det typ inte alls nice väder. Det är lite blåsigt, ingen sol, inte heller tillräckligt med vågor. Så jag tillåter mig själv att bara mysa inne i vanen nu på morgonen. Så jag har bara chillat och nu ska jag käka en sen frukost i sängen tillsammans med en serie. Sen får vi väl se vad dagen har att erbjuda, men det troligtvis kommer nog inte bli så mycket gjort för mig idag, vilket känns nice. Så efter någon timmes serietittande och chillande så bestämde jag mig för att det är dags att ta mig ut. Jag har kört till skogen, obviously. För jag tycker att det är väldigt kul att plocka kantareller. Och oavsett om det är säsong eller inte så kommer jag alltid gå och leta efter dem så fort jag är i skogen. Och nu så bestämde jag mig för att aktivt åka ut, ta med mig en påse, leta. Men det är lite för tidigt. Jag är vid ett ställe som jag brukar kunna hitta lite svamp och jag har inte ens sett skymten av någonting. Så jag får kanske lugna mig någon vecka till, men jag var så himla på. Så jag ville liksom bara, jag vill bara hitta någonting, det har varit så nice. Men som sagt, jag får nog lugna mig lite. Tom påse, ingen svamp och jag är tillbaka vid bilen igen. Det blev ingen lång tur alls. Det kändes ganska lönlöst. Jag var ju faktiskt här för att hitta svamp. Och när man känner att det finns inget. För detta är ett ställe jag har åkt till i flera år så att jag vet att det brukar finnas. Så det är lite för tidigt. Men så är det när man är på och keen.
Men det var skönt att komma ut i alla fall. Det är ganska kuperat så man får lite bra träning. En sak som jag kan passa på att fråga är om någon har tips, för att min sidodörr har börjat krångla på ett helt nytt sätt än vad jag har gjort tidigare. Den liksom fästet där nere när man ska stänga dörren, det funkar att öppna dörren, men så som man ska stänga dörren, typ en hackspett eller någonting. Ja, så fort man ska stänga dörren så hoppar den liksom ur fel läge. Så det ska visa sig att det tar liksom, alltså det tar verkligen tvärstopp. Och det är nytt från i förrgår, det har aldrig varit så här tidigare. Och det funkar, jag ska visa hur det gör. Så här. I detta läge ska den vara. Sen när jag skjuter dörren för att stänga den. Okej, nu gick det bara för er. När man skjuter dörren för att man ska stänga den så gör den liksom så. Den låser sig där. Så. Ja. Och det som hjälper att göra, det är liksom att lyfta dörren och liksom dra den utåt. Då hoppar den rätt. Och då funkar det. Och sen gör den samma igen. Så det är sjukt störigt. Så om det är någon som vet vad man skulle, om det förhoppningsvis bara är någon enkel justering av någon skruv, så hade det varit toppen. Jag har haft så jävla mycket problem med den här dörren, så att nu när detta problemet kom också så känner jag bara att alltså herregud, nej men alltså Citroën, de är inga bra sidodörrar helt enkelt. Men tips mottages tacksamt. Ja, men här är det i alla fall för mycket knott och skit. Så jag packar ihop mig. Så ska jag faktiskt lämna skogen igen. Jag tror jag kör tillbaka till havet. Och hänger där resten av dagen. Kanske börja redigera lite på den här videon, för den ska faktiskt ut imorgon. Så. Ja, så då var man på väg igen. Tack för att ni har tittat ännu en vecka. Ni får jättegärna likea den här videon, prenumerera på kanalen. Och i nästa vecka så kommer ni att få hänga med mig på en van tour i en helt annan bil. Så det kommer bli skitkul. Så vi ses då och ha det så bra.